Är du det så har du större chans att uppnå det du vill uppnå i ditt liv. Det handlar inte bara om att prestera utan det handlar också om att må bra. Grunden till att kunna träna det här är att öka sin medvetenhet. Det handlar alltså om att fokusera inåt och lyssna på tankar och känslor och vad de vill signalera till en. Och det bästa sättet att träna det på är genom mindfulness eller meditation. Öka din närvaro i möten och samtal genom att parkera den här på flygplansläge. Träna din impulskontroll genom att avstå från att avbryta andra när de talar. Lyssna fullt ut utan att samtidigt tänka på vad du ska svara.